inte hemra hit nu åker jag skola sak. Fan mot julita brännvin det här är med. Och när det gjort det jag, är inte det uvanlig det. Det är aktiv bjängar i fläckar och nje. Sån som 3, 5 och 70 och det är så varre är. 6 och 50 sikte med röjpunkt och styrskaj på 300 meter. Oj det var visst ej tjur. Det är just det att det är något jag kan. Ja, det.